wanna take advice from See you leave Tyler. I wish I could be brave. You are brave. I have to bring Rex to lunch. I'm bringing Rex to lunch! I dramakomedin Empire Records på Tele2000. Du chérie, mon amour, Kevin Kline. I want you! Like this? Or Meg Ryan. Everything went wrong. I French Kiss på TV2000. I'm a Secret Service agent, Mrs. Carlisle. Not a caddy. Se Shirley MacLaine och Nicolas Cage. Why me? I Mer än plikten kräver på TV1000. Want my yellow dress? Jean, please. I want my yellow dress! Jean, as soon as we land, that's the compromise. I didn't hit her, she hit herself. Inget att förlora på TV1000. Have you ever been French kissed? Are you kidding? I don't want to get pregnant. See Demi Moore. If you don't fall in love, you can't get hurt. Och Melanie Griffith. I wouldn't go that far. I nu och för alltid på TV1000. Sverige och gör ett exklusivt live-framträdande i Göteborg den 16 augusti. TV1000 ger dig chansen att vinna biljetter till konserten. Allt du behöver göra är att svara på följande fråga. Vilken grupp var Michael Jackson med i innan han blev soloartist? Jackson 9, Jackson 6 eller Jackson 5? Skicka ett vykort med ditt svar, namn och adress till TV1000, box 17104, 10462 Stockholm. Skriv också vilken konsert du vill vinna biljetter till och skicka ditt svar till oss senast den 5 augusti. Do you like what you do for a living? These things you see. Totally unrelated victims. And no witnesses of any kind. This is beginning. There are 7 deadly sins, Captain. Greed, pride, lust. Let's finish it. No one touched anything. I hate this scene. Have you ever seen anything like this? These 2 murders away from completing his masterpiece. 7 på TV1000. För kommissarie Patrick är regler till för att brytas. För advokat Katie McQueen hörde till jobbet att skaffa fiender. No one tried to kill me. Tell me you got the woman next. So what am I supposed to do? Figure out who's trying to kill you. Hon vill inte ha hans hjälp. Do you have a problem with lawyers or something? Han vill inte ha uppdraget. I'm a cop. Really? I'm a badge. Men de har inget val. William Baldwin och Cindy Crawford. Fair Game på TV1000. I skuggan av livet och i dödens tjänst vill Robert Rath bort från dödandet. The history stops here. No more. They quit. Men i en rivals ögon har den slutgiltiga kampen precis börjat. Moving target. I'll shoot you before you go into the bank. No, wait for the prep shot. Sylvester Stallone. Play with me now. Antonio Banderas. Surprise. Now what? Dödligt möte på TV1000. Se Rolf Lassgård, Lennart Jäkel och Helena Bergström i Jägarna, exklusivt på TV1000.